Hon har fått ett slaganfall. För en liten del av mig sen tänker att när mamma dör så kommer våra liv att bli mycket enklare. Var du på klubben igår? Du ljuger inte för mig nu. Jag går för henne och Peter på restaurangen drar dem jämt. Nej. Någon gång måste du välja. Ja, och det har jag gjort. Finns ett testamente? Jag vet inte var, men det borde finnas någonstans hemma i hennes lägenhet. Jag vill inte att vi ska få kontrollen. Jag förstör det. Vi har även vunnit egen majoritet! Vilket fantastiskt resultat. Egen majoritet. Margareta, vi var mitt inne i ett samtal här. Tror du att du kan skicka mina grabbar till den där Mirko ostraffat? Ge mig 10 000 kronor sen är vi kvitt. Aldrig. Io risolverò questa faccenda. D'accordo, Luisa, non devo occupare. På sistone så har jag börjat tvivla på om jag är på rätt plats i livet. Jag tycker att du ska vittna för församlingen, Gustav. Om din frälsning. Jag har sett upp på det här i 5 år för din skull. Jag har stått helt jävla still som köksmästare. Alla invigningar och premiärer. Hon trivs som fisken i vattnet med det där. Och så står jag bredvid. Försöker dölja att jag egentligen bara är en liten skitunge från Sibir. Ursäkta, vad är det som händer nu? Jag måste be er lämna rummet. Snälla, ni kan inte... Nu! Har du sett Kalle? Nej. Vi måste åka till sjukhuset. Kan du hälsa honom nu? Det är inte långt kvar nu. Varit. Förlåt, jag tog en promenad hem från restaurangen. Hur är det med henne? Hon dog för en timme sedan. Älskling. Ligger hon här? Ja. Vi hörs senare. Tidigt nu på morgonen så somnade vår mor Helga in för gott. Begravningen kommer bli nästa vecka. Begravningsmiddagen kommer hållas här på restaurangen. Några frågor? Vi beklagar såren. Tjena mästa. Tack, Ros. Ja, det var allt.
kanske. Peter, skulle vi kunna byta några ord kanske? Absolut. Har du hört förresten? Ragnarsson är död. Vad säger du? Mördad, säger de. Nej. Ja, det är förskräckligt. Men om någon ändå ska gå och bli mördad så är ju Ragnarsson den första man tänker på. Tänkte egentligen bara säga att ni har haft rätt hela tiden. Du, Ester och Kalle. Jag är väldigt dålig på att lyssna och jag bara stövlar på med mitt. Ja. Så vad det gäller jobbet så kommer jag prioritera restaurangen redan efter. Jag tänker väl att vi börjar om på noll nu. Fast det gör vi ändå inte riktigt. Gör vi inte? När vi ärver mamma, det blir nya förutsättningar för restaurangen. Jag har inte hunnit tänka på det. Verkligen? Nej, eftersom mamma fortfarande levde igår kväll så förstår jag inte när jag skulle haft tid att tänka på det. Jag och Ester får ju majoritet. Va? Är det nu eller annars att du fick köpa Gustavs del själv? Den var inte Gustavs längre, den var ju Henriette Winters. Varför blev det så bråttom? Det har jag undrat väldigt länge. Snälla Nina, ska du börja gräva ut som är 7 år gammalt? Så bråttom att jag inte hade tid att ordna fram pengar till min del. Men det lönar ju sig för dig, det förstår jag nu. Det är väl lika bra att jag är väldigt tydlig. Det kommer inte finnas någon plats för dig på DK framöver. Restaurangen i mitt liv. Min Esters tur nu, det är dags att du skaffar ett annat liv. Han vill att jag ska vittna på ett möte om min omvändelse. Ja, men det är väl ingen dum idé. Jag vet inte om jag klarar det. Jag var inte ärlig. Jag berättade om mitt missbruk, men jag sa ingenting om mina begär. Jag kunde inte, jag vet inte varför. Jag är botad nu. Men det var rätt, Gustav. Det var rätt. Ingen behöver veta det. För Mårtens skull. Nej. Hej, Jesli. Hej. Hur är det? Jag har fått sparken. Vadå spark? Peter har gett mig sparken från DK. Men det kan han inte göra. Han kan göra vad fan han vill. Han har majoritet nu. Men... Svensson Levander. Hej, det är Sonja. Hej. Ringer jag olämpligt? Ja, lite. Bara kort. Vi kanske borde träffas. Ja. Kan du träffa imorgon? Ja, men det blir bra. Bra. Förlåt att jag störde. Vi ses.
Ja, Sonja. Björn hade haft ett slagsmål så vi ska gå och träffa rektorn imorgon. Jag ska inte förära dig, landar allt för mycket där under valvakan. Du, jag har ett möte nu, men jag skulle behöva prata lite med dig sen. Har du tid i eftermiddag vid 4 kanske? Ja. Bra. Vad gäller det? Gäller din framtid här på kontoret. När vi var unga så var vi som du och Nina. Jag har förstått det. Men vi vågar inte göra som ni. Eller Helga vågar inte. Men vet, vi kanske hade blivit lyckliga. Finns det inget patenterat sätt att bli lycklig? Vill du ha ett gott råd? Om du blir förbannad på någon så går du inte sura år efter år som jag har gjort. När är begravningen? Torsdag, nästa vecka. Begravningsmiddag här. Jag kan laga middag. Nej, det kan jag inte be dig om. Det behöver du inte, för jag erbjuder mig. Du var ju Helgas äldsta vän. Det är klart att du ska gå på begravningen. Jag hatar begravningen. Jag tänkte gå i alla fall. Nej, inte ens på Helgas. Tror du inte jag duger till att hålla en stor middag längre? Nej, det är inte det. Nej, men vad krånglar du för? Jag tar middagen, säger jag. Det var precis så jag kände också. Men han erbjöd sig och jag kunde inte neka honom. Han var Helgas äldsta vän. Gud bevara oss. Därför är jag väldigt glad att du kommer vara kvar i köket. Se till att saker och ting inte går överstyr. Jag förstår. Menyn till exempel. Han kommer antagligen vilja göra någonting som Helga tyckte jättemycket om. Men vi måste försöka vara lite praktiska också. Jag förstår. Det kommer att gå bra. Tack. Guisa. Sì. Ha parlato. Ma che ha parlato? No, ha parlato, ha detto papà. Ha detto papà. Ognuno crede quello che vuole. È un rigano. Direi che può bastare. Ma vado io. E noi poi ci stiamo qua, vero? Allo? Ci divertiamo, vero? Vittorietto, bello. Stavi aspettando qualcuno? No. È la polizia. Vill ni ha kaffe? Nej, tack. En man som heter Kurt Ragnarsson är död. Jo. Känner ni honom? Nåja, inte kände, men vi... Vi, men vad? När jag kom till Sverige ordnade han jobb åt mig för 7 år sedan. Men ni har inte haft någon kontakt sedan dess? Jo. Men det här har jag berättat för era kollegor. Och vad sa ni då? Ragnarsson sökte upp mig för
nästa 2 veckor sen. Och Ville skulle ordna jobb åt ett par killar. Och, Vad svarar ni då? Att jag inte kunde göra det. Tro mig, jag har inget med mordet att göra. Varför antar ni att Ragnarsson blev mördad? Jag vet inte. Folk säger det. Jag ber om ursäkt om ni tycker jag skyndar på det här mötet i onödan. Men saken är den att Helga bad mig ta fram ett nytt testamente. När då? För någon månad sedan. Jag tog fram ett förslag enligt Helgas instruktioner, men jag har inte fått tillbaka det undertecknat. Är det någon av er som har sett det? Nej, inte jag i alla fall. Nej, inte jag heller. Ja, nej, det är samma här. Mm. Då bör ni leta igenom Helgas våning. Kanske titta i bankfacket också. Men vad stod det i testamentet? Tyvärr, det kan jag inte avslöja. Du måste söka igenom våningen och bankfacket. Vem åker till banken, Nina? Nej, jag tycker att det är bättre att du gör det. Så kan du och jag åka tillsammans våningen. Right, gör vi så. Vi hörs sen. Hittat någonting? Nej, det var bara några bilder. Er bil förstördes i en brand kvällen den 9:e. Det stämmer. Och till våra kollegor sa ni att ni misstänkte Ragnarsson. Jo. Varför gjorde ni det? Han blev hotfull. Han krävde att jag skulle betala honom. Mm. Var ni skyldig Ragnarsson pengar? Nej. Det var inte så att han hade lånat er pengar till bilen? Nej. Jag hade köpt för mina egna pengar. Ni får inte lämna Stockholm. Håll er tillgänglig. Angelo, che cosa hanno detto? Gli hai raccontato del mattone che ci hanno lanciato dalla finestra? Stai bene? Oh, non è vero? Aktiebrev. Teckningar. Restaurangen. Och det? Skålsedeln. Smycken. Ja, har du valt? Ja. Har ni hittat något? Nej. Det finns alltså inget testamente?
Är vi överens om det? Nej, vi är överens om att vi fortfarande inte har hittat något testamente. Vi har ju letat på alla tänkbara ställen. Ja, men varför skulle mamma be Aronsson ta fram ett testament om hon inte menade allvar med det? Jag vet inte, Nina, men vi kommer ju aldrig få reda på det. Ja, vi måste gå. Jag också. Tänker du fortsätta leta? Ja. God dag, Jördis. God dag. Jag beklagar sorgen. Tack. Ja, er anställning upphör nu, naturligtvis. Men ni får lön månaden ut. Tack. Och Nina är kvar där uppe, så ni kan väl lämna er nyckel till henne. Ja. Vadå? Jördis. Tack för allt ni har gjort för mamma. Jördis, hej. Jag beklagar verkligen. Tack, tack. Tack så hemskt mycket. Jag skulle vilja prata mer om en sak. Jag är jätteglad att vi kunde träffas. Ja, det är klart. Jag tror att vi måste prata om vad det var som hände. Sonja, det var ett jättestort misstag. Ja. Men jag älskar min familj. Ja, det är samma för mig. Mm. Nina, jag har haft det tufft, men jag älskar henne. Jag behöver inte jobba mer på Djurgårdskällan. Men jag hoppas det inte påverkar hur vi gör med Björn. Nej. Vad bra. Jag hörde ljud från fru Helgas arbetsrum, så jag gick och tittade. Och då stod fru Levander där. Esther? Ja. Det var inte att jag smög på henne eller någonting sånt, men jag är ju inneboende här, så jag... Självfallet. Hon stod precis vid chiffongen. Jag tror att fru Levander fick med sig någonting härifrån. Till en början så tänkte jag champignon toast. Alltså Helga var ju så förtjust i det. Mm. Man skulle ju kunna tänka sig smörost och sill också. Varför det? Ja. Gott. Nej. Nej. Det är champignon toast. Räckcocktail då? Ja, men nu blir det champignontoast. Och sen tänkte jag regnbåge beurre blanc. För det, hon föråt sig varenda gång jag lagade det. Till slut så serverade jag med forellrom, sockerärter och ett glas samarin. Nej, jag tänker en inbakad oxfilé som du är så bra på. Det är ju faktiskt en av dina paradrätter, eller hur? Och folk de älskar. Ja, men nu är det den lilla detaljen att Helga tyckte inte om inbakad oxfilé. Hon tyckte att det var stabbigt, hon tyckte det var vulgärt. Köttfärslimpa för nyrika kallar hon det. Ja, men det är smidigare. Vad är det för tjat om smidigt och enkelt? Om du ska vara så här jävla obstinat, då blir det Katrin plommon soufflé till efterrätt. Du, soufflé kommer det inte att bli. Inte till 100 personer. Katrin. Ja, stryk det där, för det kommer inte bli någon soufflé. Jag blir tokig. Så. Du, om pensionären ursäktar så har ett arbete att sköta. Två av tre. Incident. Ja. Passar det nu? Ja, kom in. Du kan stänga den. Så här är det. Erlander tänker jag mig blir om lite i regeringen nu efter valet. Och
Då har han frågat om jag vill bli ecklesiastikminister. Vad roligt, grattis. Mm. Du tänker tacka ja? Ja. Så då kommer det komma en ny på min plats förstås. Och då kommer troligen ditt jobb att gå till någon annan. Ja, min efterträdare vill väl antagligen välja sina medarbetare själv. Ja, jo, det är klart. Och vet du vem det blir? Mer har ju sista ordet förstås, men jag har föreslagit en person. Dig. Mig? Det finns ingen som kan de här frågorna bättre än du, inklusive jag själv faktiskt. Riktigt. Dessutom vet du vilket skitjobb det här är. Mer som lägger sig i allting hela tiden och ja. Tack Britt, vad glad jag blir. Ja, bra. Bra. Sen är det en annan sak som jag har tänkt på som egentligen hänger ihop med den förra. Och jag tror inte att vi kan fortsätta tillsammans privat, men jag. Nej. Om jag sitter i regeringen och du är socialborgarråd, det står för mycket på spel. Det har väl alltid stått mycket på spel. Jag tror att det är bättre att vi fortsätter som vänner. Det är ju oerhört. Ja, men jag ser ingen anledning för Gördis att ljuga ihop en historia om det. Nej, naturligtvis inte. Han vill ju inte tro att det är sant, men... Men Peter är kapabel till vad som helst, det vet vi sedan tidigare. Ja. Om de har förstört testamentet, då är det ju för att det är deras nackdel. Då har du ärvt majoritet. Fru Levander stod i fru Helgas arbetsrum. Och när hon gick hade hon något i handen. Vadå för någonting? Jag tror att det var en mapp i skinn eller liknande. Och vi har redan redat ut vilken dag det här måste ha varit. Och det var samma dag som du ringde mig och Gustav för att berätta att mamma hade vaknat. Ja, vad är det du vill säga med det? Vad gjorde du i lägenheten, Ester? Mamma bad mig att hämta en SSR, så jag ringde Ester som åkte hit och letade rätt på den. Mm. Jag vet inte om du var inne i arbetsrummet då också. I arbetsrummet? För att leta efter en SSR? Det låter ju helt osannolikt. Jag hittar den inte. Gördis såg Ester gå härifrån med en dokumentmapp. Man ser skillnad på en mapp och på en SSR. Inte sant, Gördis? Jag tyckte att det såg ut som något slags... mapp. Gördis tyckte. Men hon är inte helt säker. Det kan förstås ha varit. Gördis, du sa till mig att du såg Ester med en mapp. Det enda jag har tagit med mig härifrån är en SSR. Påstår ni att jag ljuger? Ja, om ni såg Ester, varför gav ni inte till känna? Istället står ni och spionerar. Det gick så fort, men jag borde ha sagt något. Nej, ni borde inte ha sagt någonting. Kanske ni som har tagit testamentet. Peter, nu kliver du över en gräns. Nej.
Det är ni som kliver över en gräns. Ni påstår att vi har tagit mammas testamente. Hjördis, tänk efter. Ni stod bakom en dörr och kikade på mig. Är ni säker på vad ni såg? Det ni säger nu, det kan ni få upprepa under ed. I rätten. Tänk på det. Jag är inte säker. Det är klart ni inte är, för det ni såg var en necessär. Förlåt. Jag kan inte... Det är inte ert fel. Och jag vill inte höra ett jävla ord till från er om detta nu. Ingen fara, Jöris. Så allt tyder på att de har förstört det som inte... Men jag kan inte bevisa någonting. Helt otroligt. Vad säger du upp mig, man? Du kanske ska vänta tills efter begravningen. All right. Hur gick det hos rektorn? Vadå? Men du och Sonja, ni skulle gå till Björns rektorn. Ja, jo, det gick bra. Det var väl inte så farligt. Mm. Bra. Vi söker Angelo Regano. Vem kan jag hälsa ifrån? Jag ser honom. Ursäkta, det här måste ju ändå vara ett missförstånd. Angelo. Mål när jag blivit sedd på brottsplatsen. Jag har inte dödat honom. Stämde ni träff med Ragnarsson på kvällen den 15? Ja, men han kom inte. Varför berättade ni inte det förra gången vi pratades vid? Ni frågade inte. Varför stämde ni träff med Ragnarsson? Jag skulle betala honom. Du var inte skyldig honom pengar, sa ni förra gången. Han hotade mig, min familj. En sten kom in genom vårat fönster. Det har ni inte heller nämnt tidigare. Det verkar som att det tillkommer nya detaljer till er historia hela tiden. Amore, non devi preoccuparti, è stato solo un malinteso, una cosa che si risolve. Di che cosa ti accusano, Angelo? Ragnarsson è morto. Questi pensano che sia stato io. Angelo. Amore, non devi preoccuparti perché io ci sono per voi. Ci sono sempre. Se sei stato tu, Dio ti perdonerà. Shh. Io sarò sempre con te. Vi amo. Anche noi. Thank you.
Ethel kan komma hit ett slag. Saknas någonting eller ska det i med salt? Vet du regnbågen? Ja. Ska vi se. Stig, den är oätlig. Oätlig, vad säger du? Så jag måste vara ärlig nu. Vi har inte tid med det här, Stig. Snälla, vi måste börja om. Vi måste börja om från början. Ja, vi måste börja om från början. Jag gör det. Jag gör det, Stig. Men du måste hjälpa mig att ta fram grejerna. Vi behöver lök, schalottenlök och så vin. Kan du snäppa på? Jag behöver lök och jag behöver vin. Du skulle ha sett in. Var det kallelse det att du skulle vara min överrock? Eller kom du på dig själv? Trams. Ethel. Jag är inte fullt så gammal och gaggig som du tror. Vad säger du om den där? Den får väl duga. Jag skulle vilja säga några ord om min mor, Helga Levander. Jag tror att mamma hade varit glad att se så många människor hon tycker om samlade här i matsalen. För det här var hennes hem, minst lika mycket som hennes våning. Mamma var otroligt stolt över den här restaurangen. Så stolt att jag tror att hon till och med ibland tyckte att gästerna skulle vara tacksamma att de överhuvudtaget fick komma hit. Gudarna ska veta att jag och mamma hade varit syster. Jag tror att det är många här inne som någon gång har drabbats av mammas starka vilja. Men också av hennes enorma kärlek och värme. Jag vet inte om jag någonsin sa det till henne. Men hon var min största förebild. Så hon... Ursäkta mig. Skål.
För mamma. Vet du vad jag tänker när jag äter den här tårtan? Mm, det vet jag. Mm. Du tänker att den får väl duga? Exakt. Tack snälla ni för maten, det var fantastiskt. Mm. Jag vill att ni följer mig ut så att jag kan tacka er inför gästerna. Är det verkligen nödvändigt? Ja, faktiskt. Cool, jag stannar här. Nej, jag går inte ut själv. Nej, Backe, du följer med. Va? Nej, jag ska dra mig hemåt. Det tar bara någon minut. Men snälla Stig, sluta krångla nu. Ja, precis. Det är en order, Backe. Order? Jag jobbar inte här längre, så du kan inte beordra mig ett skit. Jag vill inte. All right. Etel. Vad är det med henne? Hon är en jävla urping, måste jag säga. Urping? Hon gick inte hem ensam. Vadå? Var det någon som fick hugg? Någon hade sett henne kila iväg med... Med? Håll i dig. Ja, säg. Köksmästaren. Nej. Är det mig ni pratar om? Köksmäst? Sonja är min före detta fru som jag körde hem efter att hon hade jobbat klart. Ja. Jävla skvallerkärringar är vad ni. Mycket bra. Jag hade inte gjort det bättre själv. Bra. Hälsa fru Gahr nu. Jag måste gå hjälpa till med avdukning och så. Det var väldigt roligt att träffa dig. Detsamma, Ros. Mm. Tack för att du kom, Margareta. Tack, Peter. Tack. Tack för idag. Tack själv. Och sova. Bra. Han är så fin. Jag vittnar. För hans skull. Det blir bra, Gustav. God natt.
Det känns inte som att hon är död. Till och med på begravningsmiddagen. Jag tyckte att jag hörde hennes röst överallt. Jag vet precis vad hon hade sagt om maten och om gästerna och om mina kläder. Det kändes som att hon var där. Sen så Levander. Vad är Stig? Nej, nej, det är ingen far. Är det sant? Stig, jag tror att det är bäst om du berättar här direkt till Nina också. Ja. Ja, hon kommer här. Hej Stig. Fick det av Helga att bevittna och sen har det bara fallit bort. Efter allt som har hänt. Hon testamenterar alltid dig. Ja, utom laglotterna då. Jag var faktiskt helt säker på att det var du som skulle ärva. Jag förstår om du är besviken. Nej. Då har du lika stor del som Peter Ester. Ja. Och du har utslagsröst. Då så. Då ringer vi Aronsson. Åklagaren har beslutat att ni ska släppas. Det var inte era fingeravtryck vi hittade. Men jag betraktar er fortfarande som misstänkt. Kom ihåg det. Välkomna. Tack. Hej. Hej. Aronsson. Varsågod och sitt. Tack. Ja, det gäller bodelningen då, antar jag. Ja, det kan man säga. Det påverkar bodelningen på ett avgörande sätt. Det har kommit fram ett exemplar av Helgas testamente. Backe hade fått det av mamman. För
för att bevittna namnteckningen. Det viktigaste innehållet är det att Helga testamenterade en större del av kvarlåtenskapen till Nina. 4/6. Ni får såklart behålla era laglotter, men... Jag förstår att du räknar nu, Peter. Och tyvärr är det som du anar. Nu får jag och Gustav majoritet. Vi kommer bestrida testamentet. Mm, det kan ni göra, men... Mamma var inte vid sina sinnesfulla bruk när hon skrev det där. Jo, det var hon. Hon undertecknade detta för 3 veckor sedan. Och det finns, vad jag förstår, ingen som tyder på att hon var förvirrad då. Nu kommer vi strida det. Otur för er att det fanns ett exemplar till. Ja, men du får fan hålla käften med dina jävla anklagelser! Vi straffbart det där. Jag tar nu över som källarmästare med omedelbar verkan. Min bror Peter kommer nu driva Oskarshov och Henrik Stahls värdshus. Det här är ett resultat av bodelningen efter vår mor. Jag vill egentligen bara säga att jag är så otroligt glad och stolt över att få vara kvar här på DK med er, Stockholms bästa restaurangpersonal. Bikta sig för Gud och församlingen är en stor och viktig del av att förenas med sin sanna glädjesnatur. Kan vi lägga av oss våra masker och vara sanna inför varandra. Att bikta sig för Gud och församlingen är en stor och viktig del av att förenas med sin sanna glädjesnatur. Jag tror inte vi har hälsat. Mirko Kostelic. Angelo Rigano. Vi har nog gemensam bekant. Eller hade. Kurt Ragnarsson. Det är skönt att det problemet löste sig. Och ikväll har en av våra bröder bestämt sig för att vittna om sin personliga väg till frälsning. Gustav. Kom fram. Thank you.
Hur ska du göra med programmet? Jag tror att jag kommer göra det. Jag tror att det är det bästa för restaurangen. Alla andra uppgifter kan jag lägga på någon annan, men... det här är något som bara jag kan göra. Och jag... jag vill driva restaurangen med dig. Du och jag. Jag måste berätta en sak. Jag har gjort något dumt. Jag har gjort något väldigt, väldigt dumt.